Bra start. Jag vet inte, han känns som att han har bra koll. Han är en bra pappa också. Så att det kanske kan vara bra att man har någon som kan hjälpa en med massa saker. Koll på grejer med gräsmattan, hus. Bara allmänt trevlig också. En bra människa att umgås med. Det beror ju lite på vad man tänker där. Ja, men jag tänker nog fan, jag tänker nog smart. Jag tänker helhetsbild, tänker jag. Jag tror jag har min faktiskt. Vad var det svara? Christian Folin. Kalle. Jag tror vi är lite inne på samma här. Ja. Det enda han håller på med hemma är att greja och bröta med saker. Så att han kan det mesta. Sen är han en rolig prick att ha att göra med. Så att jag tror att vi hade trivts bra på nu. Aj, då var vi faktiskt lite olika där, för att när jag började fundera lite, jag tror fan Kalle hade dött direkt på en öde. Jag hade fått hjälpa honom, jag hade nog haft riktigt kul med Kalle. Okay. Ja, det känns som att det kan hända vad som helst. Det är jag känner, jag ser ingen hemgång från en öde ö om jag är fast liksom. Då tänker jag, då ska jag ha så kul som möjligt när jag väl är där. Ja. Öde ö, man måste göra roligt alltså. Det var full imperfekt, det kommer att vara många bra skratt och sen så vet jag också, om vi får med oss motorsågen så kommer han rensa upp och så ska man bygga några jävla hus där också. Han är händig. Bygger en bra koja. Ja, riktigt händig han. Alltid rolig, alltid glad. Och sen är det ganska, hela att lösa problem. Så att, det är nog Klingberg. Ja, jag vet inte, Folle, han ofta brukar göra grejer hemma och hålla på och greja. Känns som en händig kille. Och en rolig kille också, så att jag tror att han hade tagit tag i grejer. Va? Det är sant. Folle är jäkligt händig. Alltså han älskar att hålla på med sitt hus och bygga och dona hemma liksom. Så han hade kunnat liksom kanske hacka upp en båt så vi kan ta oss därifrån. Och sen är jag rätt god också. Så det är en bonus liksom. Men jag hade behövt ha en händig man där, känner jag. Ja, nej, men det stod mellan Folle och dig faktiskt. Ja. Ett, för att du är jävligt smart. Ja, du kommer ihåg allt, det vet jag ju. Ja. Men Folle är ju som du säger. Sen tänkte jag säga att jag ville ha kul också. Men det betyder ju att Folle inte är kul och det stämmer inte riktigt heller. Jag är lite roligare än Folle helt enkelt. Det är viktigt att veta.